Ja, då hälsar vi alla hjärtligt välkomna till ytterligare en intervju inför onsdagens drabbning mot Vimmerby. Och med oss har vi Morgan Persson, assisterande tränare Tyring Hock. Välkommen! Tackar! Om vi börjar med söndagens bortamatch mot Nybro där det blev en knapp förlust med 2-4. Hur lyder en snabb summering av den matchen? Ett steg framåt mot de tidigare matcherna. Känns som att vi tar steg för steg faktiskt i rätt riktning. Jag tycker vi hade ett mer strukturerat anfallsspel i Nybro än vi var tidigare. Vi låg bättre i längre stund i försvarsspelet. Så jag tycker allt som allt så tycker vi tog ett steg till på trappan tycker jag. Allt, allt. Om man står i dina skor så måste man stå inför en fruktansvärt spännande utmaning inför morgondagens match mot Vimmerby som är din gamla arbetsgivare. Alltså, vad rör sig för tankar i huvudet? Ja, först och främst skulle bli jäkla kul. Jag hade ett jättebra år i Vimmerby så att jag har fått lära känna många, många människor kring klubben och i klubben. Så känns det väldigt speciellt. Det gör det. Men när pucken släpps så är det som vilken match som helst egentligen. Men det ska bli jävligt kul att få ta 3 poäng från dem. Det ska bli jäkligt kul. Kan vi förvänta oss något liknande spel som Vimmerby har bjudit upp till föregående säsonger? Vad tror du om deras spel? Ja, men de är ett väldigt skridskostarkt lag. De spelar med väldigt högt tempo. De jobbar stenhårt, gör de. Det de kanske saknar i år, kanske förra året, det är kanske spetsen i en topplina. Men istället har de spridit ut kompetensen på 4. Så att, jag vet inte, det är väl vilket man väljer för dem, men de ser otroligt starka ut och det är ett lag som definitivt kommer ligga i toppen på sig. Om man kollar på ändringar i laget, lån, eventuella skador och så vidare, hur ser det ut inför morgonen? Ja, som det ser ut idag och dagsläget så är Backman sjuk, Bellman är sjuk och Strandberg är fortfarande sjuk. Så Anton startar ju kassen som han gjorde mot Nybro. Vi har lån tillbaka från Oskarshamn, Tobias Frid. Och Lukas Frans och Tingsryd återkommer imorgon också. Så det är så det ser ut. Härligt. Det var den avslutande frågan. Då önskar vi ett stort lycka till imorgon mot Vimmerby. Tackar för det.